Ja. Men jag måste gå på toa. Hejsan allihopa, välkomna till en ny video. Förlåt för bloopersarna innan. Men idag som ni har läst i titeln så kommer, vet ni det, jag att visa alla mina födelsedagspresenter. Alltså min vän sitter bakom kameran. Ja. Men visa alla mina födelsedagspresenter hit på YouTube. För jag fyllde år i onsdags. Vad var jag? Men i alla fall, jag fyllde år i onsdags och då tänkte jag visa mina födelsedagspresenter som jag har fått. Så vi kör igång. Pausa. Vi börjar först. Okej, första presenten har vi ett spel som heter Guinness World Guinness World Records. Sorry, bro. Nej, men jag måste se. Jag har en present kvar. Då zoomar du in så här, en present kvar. Okej, det var det här. Okej, ursäkta för de här bloopersen och sånt där. Men det var den här jag fick. Ett spel. Kan man få lite utmaningar så? Då går vi till nästa. Okej, nästa present är från min mormor och morfar. Och där står det så här. Du är häftig. Så det är den jag fick. Så kan jag dricka lite chokladmjölk eller vad jag vill ha till. Över till nästa. Jag har fått... Okej, jag har fått den här! Det där var cringe. Allt det här är cringe. Så. Det är en tröja. En t-shirt. Ja, det var den här. Nu ska jag bara kasta tillbaka den. Oj, jävlar. Nästa sak är en bok. Jag spelar Fortnite. Spelar spelet Fortnite. Och då fick jag en bok som handlar om överlevnad. Överlevnadsguide. Den ramlar. Ja, det var det här. Den ramlade. Men på samma gång, det här passar ju. Det här är en bok. Och då fick jag också ett bokmärke av min mormor och mor. För den här boken fick jag mina föräldrar och min syra. Men så fick jag ett bokmärke. Vad är det? En späckhuggare. Så man kan bara stoppa in så här. Så sitter en späckhuggare och stirrar på någon. Ja, jag filmar nu. Ja, men det här headsetet fick jag. Du ser det knäpp. Jag skulle kunna prata. Så jag skulle kunna prata med mina vänner och så i Fortnite. Så ja, och så kan man fälla in det här och höja här bak. Över till nästa. Hallå! Men det här har jag fått ett cyklop. Så jag har inte öppnat det än. Och snorkel. Ja. Det är mina föräldrar och min mormor och morfar som sitter här på altanen här bredvid oss. Och det låter jättekonstigt med cykelfönstret. Men ja! Cyklop. Så jag kan vara i poolen. Nu har jag ingen pool, men om jag åker till utomlands, om jag ens gör det, eller till simhuset. Simhuset? Badhuset. En sjö eller ett hav. Då kommer ni till Liam. Köp ett cyklop åt mig. Det här är inget samarbete, Liam. Ja, men vi kör nästa då. Vad ska jag säga? Nej, ja. Det här är en present jag också fick. Och det är en kamera. Som du kan vlogga lite bättre. Jag tror att nästa video jag gör, om jag har lärt mig allting det här, då kommer jag använda min kamera istället. Det är mycket bättre. Bättre bilder. Kommer redigera typ på en dator eller vad det är. För det gör du ju inte nu. Jag redigerar typ inte så mycket. Men ja.
Vi kunde ju gå igenom. Ja, men jag stänger den här. Eller, okej, jag vill säga så här. Först om man startar den på... Mm. Den här knappen. Nej, vänta. Det finns en knapp här som heter on. On slash off. Så stänger man. Och kan starta. Nu säger vi att den är helt ny. Och så startar man med det här. Så. Hallå? Mm. Och sen finns det en knapp här. Ni ser, om ni ser, ser man. Jag vet inte riktigt. Den här. Mm. Ja, jag tror. Är det om man trycker eller drar. Det blir lite fint. Så kommer en blixt upp. Oj. Förlåt för lite stökigt där bak. Vänta, ska vi säga igen? Mm. Så kommer blixten upp. Så kommer man fotografera. Mm. Det som är så himla coolt med den här kameran är att man kan ju följa upp skärmen liksom härifrån. Whoop! Mm, och så är jag här. Hej, hej. Ja. Okej, okay, nu är jag inte så bra fokus. Nej, men gud! Alltså jag ser så konstigt. Ja, så sitter jag här. Hej! Alltså jag är så fascinerad. Lina, nu kan du ta och sluta. Ja, det kan jag faktiskt. Okej, det finns i alla fall så att man kan så zooma ut. Och jag förslår den här. Och tillbaks. Och sen kan man ändra olika lägen här. Så finns det olika lägen. Ja. Tack så mycket för att just du har kollat på den här videon. Glöm inte att lämna en tumme upp. Prenumerera, tryck på den här lilla ringklockan efter att ni har prenumererat. Så att ni kan få alla mina notiser när jag lägger upp videor. Och kommentera saker. Om videon. Näst, men kommentera typ. Hur jag kan göra och challenge. Så ses vi i nästa video. Hej då! Och nästa video kommer jag säkert använda den här kameran. Vi ses! Hej då!